Okej, då ska vi ta det här brevet som jag har inte gjort på hela veckan. Jag har inte haft tid, jag är ledsen. Vi kan kalla honom för Bosse. Han är pensionär, han bor i Portugal. Jag vill att du lägger ut detta på din kanal för att försöka väcka det slumrande svenska folket och förstå att för att förändra så är första steget att vakna. Vi har försökt att väcka folket på den här kanalen sedan vi började. Men jättekul Bosse att du skickar det här till mig. Vad han heter i verkligheten, det är en helt annan sak. Han har bett mig gå ut med sitt namn, men jag har inte fått det skriftligt utan bara i det han har skickat. Jag vill alltid ha sånt skriftligt, annars går jag aldrig ut med en källa. Du får läsa upp mitt namn och var jag bor. Jag har inget att dölja, men det har däremot landet Sverige. Flyttade hit för jag stod inte ut med det sinnessjuka tillståndet i Sverige. Förut hade jag hus i Thailand i 8 år i ett område med bara svenskar. Var outhärdligt, så jag sålde och flyttade. En avundsjuka som överskuggade vardagslivet totalt. Nu bor jag i ett område i Portugal där jag inte ser och hör en svensk. Bosse, jag vill säga en sak till dig. Jag förstår precis vad du menar. Jag har både hus och lägenhet i Thailand och jag har varit i så kallade svenskbyar. Jag klarar inte av det. Sist jag såg en svensk i Filippinerna, det var hur många år sedan som helst. Ja, innan pladden då. Jag har sett 2-3 stycken. Jag vet precis vad du säger, jag förstår det. Men det är väldigt svårt för det svenska folket att förstå. Man tycker att man ska umgås med sina egna. Ja, försök det när ni är utomlands. Nu ska vi se, jag tappar bort. Jag och en del ser till detta eftersom vi bott utomlands och rest mycket och sett hur andra gör och beter sig. Jag har bott och jobbat utomlands i 20 år, varit till sjöss i 12 år, besökt minst 160 länder. Härligt, resa är liv för mig. Jo, det gäller Erdogan och hans fullständiga avslöjande av det man som svensk tror är det gudomliga landet och folket. Många påstår att han fläckat ner Sverige och sanningen. Det påstår alla, såväl höger som vänster. Han har gjort mer på 2 månader för Sverige och dess felaktiga självbild än vad SD har gjort på 12 år. Jag håller med. Tänk på det här, läs om det här. Jag tycker Erdogan gör ett fantastiskt jobb för att visa svenska medborgare vilka usla politiker de har. Lyssna på debatten. Nu undrar alla yrvaket från vänster till höger, vad är det han håller på med? Ingen vaknar och säger att han kanske har rätt. Jo, kan jag säga, att han håller på att väcka den sovande svensken. Han ser att svensken är feg, självgod, konflikträdd och såklart avundsjuk. Troligtvis också trög och dum. Ja, inte de på min kanal, de är ganska vakna, men gemene man, svensken, även mina kompisar. Det finns ingenting här uppe som är vaket. Ingen av partierna har sett att det man håller på med är rövslickande och undanfallighet av kriminella och tunnelbanor. Och har man det så håller man tyst för att man är för feg att yttra sig. Jättebra sagt. Och kakabakla hade man inte upptäckt eller stört om det inte var för Erdogan. Nej, det var ju Erdogan som gav henne mandatet. Trots att hon är emot Erdogan som gerillakrigare. Erdogan har smulat sönder den svenska självbilden och tron. Att såklart vill alla andra länder ha med Sverige i sin organisation. Ett gudomligt land med gudomliga invånare. Detta är också en stor orsak till att Sverige håller på att kollapsa. Sant. Av invandring. Myndigheter och politiker tror att alla vill vi till Sverige och bli kallad svensk. Men man ser inte att man håller endast kvar dem i generösa bidragspaket. Utan detta så hade de aldrig kommit. Så sant som det är sagt. Bosse, jag kan inte säga det bättre. Trots att du hade en dialog i natt här som inte kanske var den snällaste. Men jag tror vi blir kompisar nu. Man annonserar på ambassader utomlands att de ska komma till Sverige, för där försörjer staten dessa med bidrag. Ja, det är bara att titta i Afrika.
Även ni som inte har sett programmet jag gjorde på SwebTV, lördagsintervju 67 tror jag det var. Där tog jag upp vad som skedde i ett land i Afrika. Det såg jag med egna ögon. Min son var med mig. Kallar ni min son för en lögnare? Ta det man och man med mig. Om Sverige vore så känt och gudomligt så hade inte denna reklamkampanj behövts. Det är inte många här, ens i Portugal, som känner till Sverige. Man tror att Sverige är Schweiz. Det är samma sak. Ja, det stämmer. Säger jag svensk här så säger de flesta Switzerland. De enda politiker som ser och vågar kritisera den svenska modellen är utländska politiker. Som till exempel Rojas och Paludan. Nu är Paludan svensk, men jag tar det bara som en bipart. Men dessa vill man bli av med, för de förstör Sverigebilden. Så fort det är något så säger svensken, det skulle aldrig hända. Aldrig hända i Sverige. Det gäller katastrofer, politiskt mord och mycket annat, så kommer gudomligheten över dem. Men det sker även där. Men självbilden ändrar man aldrig. Nej, det är tack vare den skattefinansierade, korrupta media. När det gäller NATO så kan jag tänka mig att det ordnar sig efter ett tag. Men det blir långa förhandlingar och eftergivenhet. Men man kommer aldrig att ändra sitt beteende eller se sin egen bild eller självbild och gudomlighet som något som bromsas detta inträde. Utan allt ansvar kommer nu och i framtiden i historieböcker att läggas på Erdogan. Ja, inte på Magdalena Tveansiktet Andersson eller hennes grupp. Kommer ni ihåg den här killen? Nej, han är fortfarande försvarsminister, va? Jag kommer inte ihåg vad han heter just nu. Som sa att under en socialdemokratisk ledning kommer vi aldrig gå med i NATO. Vi kommer aldrig att ansöka om NATO. Nu står han och proklamerar att NATO är det bästa som finns. Och ni litar på socialdemokrater. Peter Hultqvist. Den rosa, jag ska inte säga det. Ta detta med Joakim Lamotte. Man har en polischef i Göteborg, Erik Nord, som tycker att Lamotte får skylla sig själv eftersom han provocerar. Därför läggs hans anmälningar ner. Ja, SA70 tog upp det här i gårdagens program. Det är fruktansvärt. Erik Nord är en hög polisman. Han skyller på brottsoffret. Varför skyller vi inte på Morgan Johansson som har tillsatt de här polischeferna? Utan åtgärder, och därför får hans fru och barn räkna med att tåla hot som våldtäkt och hårhuggning. Journalistik går väl ut på att avslöja och provocera. Och när det gäller mängden anmälningar som Erik Nord klagade över så hade Lamotte med hundratal. Men näthatsgranskaren, ni vet djurplågaren, har anmält 4000. Inte en enda har blivit nedlagd utan förundersökning. Men Jocke Lamotte, då lade man ner allting. Ta en konstpaus själva. Det är detta som en feg stackare som Erik Nord vet att de ska åtala i fredens, och de backar inte för honom. Erik Nord är helt enkelt rädd, en ynkrygg. Men vi har också alla dessa fega politiker med SD i spetsen som inte säger ett ord om hur en polischef kan säga och utföra sitt jobb. SD skulle unisont kräva Erik Nords avgång. Ja, att man inte har varit uppe i riksdagen. Idag är det lördag, men igår eller förrgår. Och krävt hans avgång. Det visar var SD står någonstans. Jo, de står vid köttgrytorna. Sen får folk bli förbannade på mig. Men jag säger sanningen. Det är sanningen att inte behöver inte bara vara SD. Vilken politiker som helst, 349, som får betalt, skulle krävt Erik Nords avgång. När han står och säger att det är Joakim Lamotts fel för att han provocerar. Vad tog yttrandefriheten vägen? Erik Nord som polischef bryter mot svensk yttrande- och åsiktsfrihet. Ingen gör någonting. Inte SD, inte ett enda parti. Det finns en SD-politiker som håller måttet, och det är Tobias Andersson. Men han är ensam och han kommer att köra huvudet i väggen, han också. Mattias Karlsson kommer nog snart med Expos hjälp att sparka Tobias Andersson.
Det är så det brukar gå till i SD om det finns en uppstickare. Därför är det ingen mening med kostsamma allmänna val i Sverige. Det gör ingen skillnad. De 20% som tycker att Sverige ska ändras blir inte fler. Och hur blir det om dessa 20% om de skulle få mer makt? Jag tror de faller in i samma spår som de andra. Sverige kan lika gärna bli en riktig diktatur med en diktator. Vi är redan en diktatur med en diktator. Vi har inte en enda svensk som har röstat fram våran just nu statsminister. Parlamentariskt korrekt, men det visar att systemet är diktatoriskt. Jag tror inte man skulle se någon skillnad. Sverigebilden, självförnekelsen, självgodheten, fegheten går inte att ändra på. Men jag ska säga att för 50 år sedan var Sverige ett av de bästa länderna på jorden. Men man måste följa utvecklingen och se hur det är nu. Brant neråt och med en störtloppsåkares fart. Ja, jag vet inte vad han hette, österrikaren där, Klammenheimer eller någonting, som var väldigt duktig och åkte fort. Jag tror svensken fortfarande visar upp sitt pass om han fått något utomlands med stolthet och gapar högt att han kommer från Sverige. Detta har jag sett till leda på. De kommer inte ur sitt 60-70-tals tänkande. Frans Klammer tänkte jag på. Det tog lite tid där att få in det. Du vet, det snurrar inte så snabbt här på morgonen. Men det är så sant som det är sagt. Men jag som har rest runt i världen och läser in internationella tidningar. Ni vet att jag visar aldrig upp mitt svenska pass förrän jag är framme i luckan där jag måste visa upp det. Men för 20 år sedan var jag stolt. Jag kunde stå så här med passet och visa upp det. Idag skäms jag. Och jag skäms över att vi är en diktatur. Jag skäms över Morgan Johansson. Jag skäms över Anders Ygeman. Jag skäms över Magdalena Andersson. Jag skäms över Stefan Löfven. Och jag skäms över Fredrik Reinfeldt. Jag la till lite på det här brevet, men jag tror tittaren, eller läsaren, eller skrivaren, skribenten, accepterade det. Ha det jättebra, så hörs vi. Tjingeling!